hälsa er välkommen till utbildningspass 5 som heter Vadå pappersarkiv, lite kryptiskt. Det ska bli spännande att höra vad Anke har att förmedla till oss idag. Kai Backman heter jag, jobbar på Region Västerbotten. Vi samverkar ju med Sydarkivera kring den här utbildningsserien. Och det är jätteroligt att så många är positiva och tycker det här är intressant. Jag räknar med att vi är ungefär 60 personer som deltar vid varje utbildningspass. Det tycker jag är riktigt bra. Så varsågod, Anki. Vi har ju jämna, eller vi har ju några bensträckare mellan båt för er som är nya här också. Så att vi kommer inte att sitta i 2 timmar, utan det blir några korta pauser på under tiden här. Varsågod, Anki. Tackar. Ja, de flesta av er har väl redan träffat mig eller hört mig vid det här laget, om man säger så. Så att, men Anki Heimonen, arkivarie på Sydarkivera. Och det är jag som håller utbildningarna. Vi är som sagt inne på moment 5 nu, som där vi ska titta på det här med analoga arkiv och lite grann vad som krävs runt hanteringen och förvaringen och lite sånt. På det, och lite grann hur kanske vi ska tänka framåt också runt alltihop det här. Det är väl sånt vi kommer att komma in ännu mer på de sista 2 passen sen. Vi kommer att ha 3 pass till. Vi kommer att ha ett om e-arkiv nästa gång. Och sen kommer vi att titta gången där på lite hur man förbereder. Och sen vad man ska tänka på. Då. Så att ni kommer att få med er en förhoppningsvis en bra verktygslåda. När vi är klara med alla passen. Så det vi ska titta på idag, förresten jag kan säga att jag har en praktikant här hos mig också. Så att om det är så att jag tittar åt sidan så hänger det på att hon sitter bredvid mig här borta. Nu ska vi se här, pappersarkiv. För det första då, det här är ju någonting jag har tjatat lite grann om förr. Vad är arkiv egentligen för någonting? Ja, man kan säga att det är 3 olika saker, just begreppet arkiv som kan... som skiljer sig åt en del. När man, i vissa fall när man säger arkiv, då tänker man lagstiftningsmässigt på sammanhållet bestånd av handlingar, alltså det som vi kallar för arkivalier, som handlar om det som har kommit ifrån en arkivbildare, alltså myndighet, företag eller enskild persons verksamhet, det man har gjort. Så att det är egentligen informationen som har uppstått. Och som man har hanterat. Det är det man säger då kan vara ett arkiv. Det kan vara en arkivinstitution också. Det är en myndighet, institution som har till uppgift att ta hand om arkiven som har överlämnats till dem. Det vill säga ett slutarkiv. Och det kan, det är ju inte så att, till skillnad från att det ligger kvar i verksamheten. Så som är då arkivbildaren, så kommer det till en arkivinstitution på slutet. Och några av dem som vi har då, det är ju Riksarkivet som kanske är mest känd. Och under Riksarkivet ligger ju Landsarkiven och Krigsarkivet och en massa sådana här. Men också stadskommunarkiv är arkivinstitutioner, det vill säga då slutarkivet. Landstingen har också slutarkiv för sina grejer. Därutöver så finns det fristående som tar hand om enskilda arkiv, ofta då föreningsarkiv, folkrörelsearkiv, näringslivsarkiv. Så de räknas också som arkivinstitutioner. Och det man kan se då, som jag sa, det är uppdraget man har att ta hand om slutgiltiga bevarandet av det som ska finnas forskningsmässigt eller tillgängligt för framtiden. Sen, när vi pratar arkiv, normalt sett så pratar vi kanske då om lokalen. Där vi har arkiven inrymda. Så att det kan vara lite olika det här. En liten begreppsförvirring med just arkiv. Vad det kan vara för någonting. Ordet arkiv. Lite saker annars som man bör ha med sig. Några begrepp. Vi pratar ju också såna här konstiga saker inom arkivsidan. Som kanske inte andra förstår. Men som vi inkokta har lite mer koll på. Så den som skapar arkivet, och det har vi pratat om förut, den kallas ju då för arkivbildare. Det hörs ju egentligen vad det handlar om, den som bildar arkiven, den som skapar arkiven. Och det är sådana här standardbegrepp som har funnits länge. Så varje nämnd, myndighet, styrelse är arkivbildare vad det gäller offentlig verksamhet. Medan däremot en arkivbildare vad det gäller privata sidan kan ju då vara en privatperson,
ett företag, en förening. Sen har vi någonting som jag också har nämnt förut, och det är proveniensprincipen. Den har vi använt sedan ungefär 1903. Och det handlar om att man ska förvara och hålla arkiven samlade i det ursprung som, alltså ursprungligt skick, och sammanhållna utifrån den arkivbildare som har skapats. Så att det är ursprungsprincipen. Det innebär att vi delar inte upp arkiven ämnesordnat och tar alla de kommunala arkiven och sen säger vi då att det här handlar om hund och då lägger vi det på hund oavsett vad det har uppstått någonstans, och det här handlar om apa och då lägger vi det på apa oavsett vad det har uppstått någonstans. Utan det handlar om att hålla ihop nämndens handlingar och hålla den struktur som nämnden själv har satt upp. I vissa fall får man justera lite därför att det är inte säkert att ordningen är så att det gör det bra sökbart, och då får man twista lite grann, men i alla fall att vi håller ihop nämnden eller styrelsen så gott det går då. Så att yttre ordning, inre ordning ska vi försöka upprätthålla så gott det bara går. Ordna arkiv pratar vi om, att man ska ordna upp arkiven och se till dem. Då innebär det att man ska sortera upp de handlingar som finns. Man ska rensa. Och rensa innebär att ta bort gem, nitar, plastfickor, gummisnoddar, alltså sånt som kan förstöra pappret, post-it-lappar, andra sådana saker som egentligen inte hör till ärendet eller tillför ärendet någonting. Så det ska inte vara någonting som har information på sig eller så som kan tillföra ärendet någonting. Och då kan man ju tänka att det är lite intressant om man har stoppat sakerna i en plastficka och sen så har den legat där i ett antal år och som var ju inte riktigt tryck, alltså det som det är tryckt med, helt okej, och plastfickan var inte helt okej. Och när man öppnar plastfickan så sitter texten på insidan på plastfickan istället för på pappret. Och det är ju informationen vi ska spara och inte mediet, alltså där det bär på. Då är det lite krångligt om texten sitter på insidan på plastfickan som inte är godkänd arkiv, alltså godkänt för långtidsbevarande. Så, men bort med plastfickor, gemenitar och allting sånt som kan förstöra pappret. Så det är rensa, till skillnad från då att gallra, som är att förstöra allmänna handlingar, att förstöra information som har tillkommit i verksamheten. När man har gjort alltihop det här, sorterat, rensat, gallrat, så ska man paketera. Det innebär då att man ska stoppa i det snyggt och fint i en kartong eller lägga ner det i en ritningslåda eller vad det nu kan vara för någonting. Kanske lägga dem ett aktomslag snyggt och fint i en låda eller vad det nu kan vara. Och sen ska man då märka upp också vad man har för någonting i arkivet. Och det innebär att man märker på en arkivbox hur det ser ut. Arkivkartong, arkivbox, det är lite olika vad man kallar det för. Det är oftast de bruna lådorna. Finns i olika storlekar för olika grejer. Det finns de som är anpassade för de äldre handlingarna som då är i folioformat. Det här som är lite mer avlångt. Och sen finns det de som idag då är A4-kartonger. Finns i olika tjocklek. Och det man ska tänka på är att när man paketerar i en sån här kartong så ska man fylla den så mycket det går. Det ska inte ligga bara några papper och skräpa så här. Utan för det går illa åt dem, utan man ska försöka packa så fullt som går i kartongerna. Både då för att det inte ska skada materialet, men även för att vi ska ju inte arkivera luft. Det blir bara hyllvärmare, alltså tom kartong, tom luft som står där. Och arkivlokaler och arkivinredning är dyrt, så därför så måste vi försöka att få in så mycket som möjligt på så liten yta som möjligt. Så det gäller att märka upp då vad det finns för någonting i kartongen. Och normalt sett så märker man upp med blyertspenna först, ifall att det är någonting man behöver föra på. Man märker också upp det i förteckningsbladet, vad det är för någonting som man har i kartongen. Och så när man är klar och allting ser okej ut och man har fyllt kartongerna och det snart är dags att ställa in dem, så etiketterar man med snygga och fina etiketter som
ser likadana ut, så ska man helst sätta dem på samma ställe på kartongen, och så kommer det se jättesnyggt och fint ut när allting står på rad sen i arkivet. Så det här är lite jobb med, det görs inte själv kan jag säga. Men ju mer ordning man har på sin information, sina handlingar, desto lättare är det självklart att ordna upp och packa och fixa med arkivet. Arkiv i övrigt då? Ja, det jag sa är att arkivet är ju arkivinformationen. Det är det som är grunden till det egentligen. Men det räcker inte bara att ha informationen på något sätt, utan man måste hantera det här på lite annat sätt också. Det är inte bara att tro att det här löser sig självt. Utan det behövs styrande dokument till det här. Alltså, vi måste veta hur det här ska hanteras. Det ska vara uppgjort, det ska finnas politiska beslut. Vi har pratat om det här med arkivreglementen och riktlinjer och handböcker och sånt. Att så här ska det se ut. Så här kommer vi att hantera vår arkivinformation. Det behövs också organiseras, arkivet. Vem ska göra vad? Ansvarsfördelningen har vi pratat om förut också. Det här med beslutsvägar. Vem bestämmer? När bestämmer man över det? Var ska arkivet ligga någonstans rent organisatoriskt? Ska det ligga under kommunstyrelsen som arkivmyndighet? Eller är det någon annan nämnd som ska vara arkivmyndighet? Eller ska man ha en särskild arkivnämnd som faktiskt förekommer i ett antal kommuner? Det är också en sån sak, hur man organiserar upp sig. Sen kommer det ju några viktiga grejer till, och det är att man behöver ju ha budgeterade medel för det här. Och arkiv är ju lite krångligt för att det sträcker sig över en lång tidsperiod. Alltså det här pratar vi evighetsperspektiv. Och det är inte så lätt alltid för politiken och så här. De tänker oftast bara ett eller två budgetår framåt kanske, eller tre. Sen är det ju dags för kanske nästa mandatperiod, och det är man ju inte säker på om man sitter kvar och så. Så det är svårt det här med att planera jättelångsiktigt. Det här är ju mycket mer långsiktigt än en skola eller ett dagis eller ett äldreboende. Alltså det här är ju, det kanske ska finnas i 50, 75, 100 år, medan arkivet då ska flyta på för evigt. Tyvärr så är det ju då lite okänt med arkiven, så man är inte riktigt med på det här. Och det är därför de här styrande dokumenten och organisationen är så viktiga att besluta över tid. Så att man är säker på att man säkerställer tillgången till informationen. Lokaler. Godkända arkivlokaler. Och det här är ju hela kedjan. Från det att informationen kommer in upprättas av er, och fram till dess att den lämnar ert mellanarkiv eller ert närarkiv och vidare till slutarkivet, så måste informationen skyddas hela vägen. Så godkända lokaler eller på annat sätt då säkra upp informationen över tid. Det är fantastiskt viktigt. Och sen kommer vi då till personal. Det måste också finnas personal för att hantera arkiven, både ute hos er i verksamheterna och i slutarkivet. Och över den tid som då det här är aktuellt, det vill säga för evigt. Så att man måste säkerställa att det finns personal som har kunskap och verkligen klarar av det här över tid. Och att man säkerställer att det finns en kontinuitet över också. Därför att det är inte bara att faktiskt placera vem som helst i arkivet eller säga att ja, men du kan ju ta arkivet också lite grann med vänstra handens lillfinger, utan det kommer att behövas folk på plats som kan det här. För annars är risken att vi tappar arkivinformation, att vi sparar för mycket eller att vi sparar för lite eller att vi inte hittar i det. Så personal, jätteviktigt. Har vi det här på plats, då kan vi börja på att diskutera eventuella tekniska stödsystem för det här. Och då kommer vi att titta ännu närmare på när vi pratar e-arkiv sen. Men tekniska stödsystem för pappersarkiven är ju förteckningssystem och sådana saker för att kunna hitta i det.
Alltså hur ska vi köra? Ska vi köra pappersförteckningar? Ska vi köra digitala förteckningar? Hur får vi det här sökbart? Vad kommer vi att behöva för att få det här att funka över tid? Så det man ska tänka på att arkivet är ju då en hel organisation. Det är inte bara arkivinformationen i mitten, utan det är alltihop det här runt omkring som måste finnas på plats för att verkligen ska fungera på optimalt och mest effektivt sätt och rättssäkert sätt. Och arkivet är inte en arkivfråga. Det är en verksamhetsfråga. Så bollen ligger inte på oss på slutarkivet egentligen, utan det ligger på verksamheterna ute att förbereda på ett bra sätt, och det ligger på ledningen att se till att alla de här delarna finns. Så att det man ska tänka på är att arkivet är ju inte slutarkivet, utan arkivet är ju all den information som skapas eller inkommer, upprättas i en verksamhet. Och arkiven skapas redan då. Och det är då man måste börja tänka arkiv. Inte i slutändan. För att problem som finns som är så stora i när någonting kommer in kan bli exponentiellt problem när det är dags att hitta det i slutarkivet efter 200 år. Om det inte finns bra register eller sökmöjligheter eller bra ordning på det här eller rätt saker. Så det är jätteviktigt. Alla som arbetar inom offentlig verksamhet, alltså politik, tjänstemän, medarbetare. Vi skapar arkiven tillsammans. Gör vi. Och då har vi också ett gemensamt ansvar för att det här ska fungera över tid. Att vi ska uppfylla offentlighetslagstiftningens krav som finns på oss. Och där har vi ju tittat på lagstiftningen en hel del förut och vet att det är rätt mycket krav på oss. Så det här gör sig inte själv. Och har ni problem med er arkivfunktion eller er informationshantering, så måste du upp på ledningsnivå för att det här ska fungera på ett bra sätt. Vi kan ropa hur mycket som helst nere på golvet, men det här är en ledningsfråga och en verksamhetsfråga. Och det är bara därifrån pengarna och viljan kan komma också. Och sen vet jag att det ser jätteolika ut inom olika organisationer hur mycket man vill satsa på det här eller hur mycket man är beredd. Alltså det är ju, jag förstår också att man ska ställa möjligheten att anställa undersköterskor eller skolpersonal jämfört med arkivet, så är ju inte arkivet det som skriker högst. Men vi ska vara medvetna om att kravet ändå finns på oss och framförallt att vi måste lyfta det här till politiken och till kommunledningen att kravet finns. För jag tror att medvetenheten om det här är väldigt låg. Tyvärr. Kanske nu att den kommer att öka, eller den har ökat med tanke på nya dataskyddsförordningen, när man börjar på se informationen som en resurs och att det faktiskt kommer viten på om man inte sköter sin information och har koll på den. Så vi tackar så jättemycket från arkivsidan för det. Sen ska vi se arkiven som en tillgång för verksamheterna. Så är det. Det är stödet vi har. Det har funnits arkivverksamhet jättelänge. Det har funnits arkivverksamhet väldigt, väldigt länge i Sverige. Eller det har funnits arkivverksamhet jättelänge överhuvudtaget. Det är ett av jordens äldsta yrken, så är det att jobba med arkiv, från det att vi blir bofasta. Från att sköta lertavlor i Mesopotamien och papyrusrullar och grejer i Egypten fram till hur det ser ut nu. Riksarkivet i Sverige grundas 1618, och det är på grund av att förvaltningen växer till väldigt, väldigt mycket under den här perioden. Så vi är ute och slåss. Det är 30-åriga kriget. Det är mycket administration runt krigs... våra krig som vi för, och det är också en stor administration runt det här med soldater och soldattorp och vilka som ska ut och slåss. Nu kyrkböckerna kommer, så att vi ska veta vilka drängar och söner och män vi kan skicka ut i krig. Helt enkelt. Så det är grunden egentligen till det här. Plus att vi får det här med
skatter och sånt som vi måste ha koll på så att vi betalar skatt, eller kronan behöver ha koll på att vi betalar skatt på rätt sätt. Innan så gick ju rätt mycket av det faktiskt i kyrkan. Så arkiven vad det gäller kommunala kommer från 1863. Så kommer nya, eller, lagen om att det skulle bli kommuner kommer 1862, men man börjar på att skapa kommunbildningarna 63. Det innebär att vi har rätt mycket information bakåt till. Det är många år och här speglar det ju hela utvecklingen av den kommunala verksamheten. Och utifrån de gamla landskommunerna som var varje socken förut, så det fanns väldigt mycket kommuner i början. Sen blev det kommunsammanslagningar runt början på 50-talet och sen kom nästa sammanslagningsvåg runt 70-talet. Och så får vi se om det kommer fler framöver. Men det var de nybildade kommunerna. Så det här är en tillgång bakåt för att förstå hur samhället har utvecklats. Jag ska tänka på att de kommunala arkiven, och då tänker jag också landstingskommunala. Det här är kommunalt överhuvudtaget. Men jättestora kulturbärare. Det är mycket forskning som förekommer i materialet som vi har inom landsting och kommun. Och ju bättre ordning vi har på det, desto lättare är det att forska också. Så akademisk forskning, högskolor och universitet, mycket forskning som sker i materialet. Men också amatörmässigt, lokalhistoriska forskare, släktforskare och alla sådana kommer också mycket till arkiven och tittar. Men tyvärr så har vi ju inte då alltid ordning och koll så vi kan hjälpa till på bästa sätt när de dyker upp. Det är också så att i de gamla kommunerna så fanns det inga kommunhus. Det sköttes lite grann vid köksbordet. Handlingarna förvarades, böckerna förvarades i kökssoffan eller i något skåp. Hemma hos någon kommunpolitiker eller någon som var ansvarig. Och det är inte alltid säkert att det har lämnats in. Har det lämnats så kan det ha lämnats till en hembygdsförening. Det är inte säkert att det finns i inlämnat i kommunen. Eller så är det så att man har inte tyckt att det här var för viktigt. Man har helt enkelt bara bränt upp böckerna. Eller kan det vara så att någon tyckte att det var känsliga saker i det och brände upp det för det. Trots att det är kommunala handlingar. Det har också förekommit. Eller så ligger det kvar ute. Jag har varit med om nu på senare år att det är de som har köpt skolor. Och sen har man hittat betygskataloger. Hela serier med examensböcker, betygskataloger. Från kanske 30, 40, 50-tal. I någon skrubb någonstans när de har börjat att renovera. Och tack och lov så har de hört av sig och kommit in med det. Men på grund av hanteringen av de här arkiven så är det ju inte säkert då att allt material finns att tillgå helt enkelt. Utan det kan finnas luckor i det. Och då måste man också tydligt markera när det saknas information. Så att man inte själv tror att det borde finnas. Eller när det kommer en forskare eller man har lagt ut förteckningarna på nätet och man har gjort alltihop det här. Och så letar de efter det som inte finns och det är ju ingen idé. Därför så måste man vara jättetydlig. För arkiven innehåller ju bara det som är lämnat i arkivet. Ingenting annat. Så vi kan inte trolla med knäna. Så är det bara. Vi har ingen aning om var sakerna finns om de inte finns hos oss. Så, ibland kan vi ju hänvisa om vi vet om att det är en annan myndighet som har sakerna eventuellt. Men just vad det gäller de kommunala handlingar, kommunalt äldre material som saknas, så vet vi faktiskt inte. Och är det så att det inte är komplett hos er så utnyttja tidningar och grejer och gå ut och gör efterlysningar eller Facebook eller vad det nu kan vara för någonting. Prata om hembygdsföreningar och så. För att det står ibland material ute. Och det finns också hembygdsföreningar som vägrar att lämna ifrån sig kommunalt material. Utan tycker att det är deras för att de har fått det. Och där måste man föra en rätt så rejäl diskussion innan man kan få in det. Om man har tur. I det kommunala arkivet. Och annars måste man ju hänvisa då var det står någonstans. Nu får de egentligen inte ha sakerna stående ute hos sig. För de har oftast inte godkända lokaler. Men så kan det vara. Så tänk på det. Det kan finnas luckor. Vi har inte mer än vad vi har. Uppgiften som vi har i arkiven. Vi ska skapa goda förutsättningar för att följa offentlighetsprincipen. Det här gäller för oss då som en myndighetsarkiv.
rättskipningens behov. Det här har jag tjatat om förut, men jag tänkte det kanske är några nya med. Förvaltningens behov av information, att ni i förvaltningen kommer åt det när ni behöver det. Långsiktigt vårda och värna kulturarvet. Som sagt, arkiven är en del av det nationella kulturarvet och ska spegla samhällsutvecklingen över tid. Så det här är jätteviktiga saker. Jag vet, jag tjatar, men jag tycker det är jätteviktigt. Jag hoppas att alla andra tycker det också. Själva arkivinformationen har ju sagt också att arkivet består av de allmänna handlingarna som har kommit in, upprättats eller tagits om hand för arkivering. Så det innebär att arbetsmaterial som ni bestämmer att det här ska arkiveras blir allmänna handlingar i och med att de arkiveras. Om inte annat, om ni skickar med dem till slutarkivet så kommer de att bli allmänna handlingar. Noteringar i diarier, journaler, register, förteckningar är ju arkiverade i och med att man har skapat det här registret, diariet eller vad det nu är för någonting. Det behöver inte innehålla någonting utan det räcker att registret finns. Och det nämnde jag bland annat då det här med AD och registren, så loggfiler och alla möjliga sådana här saker. Så det finns mycket register som vi kanske inte känner till eller tänker på. Men de är allmänna handlingar. Arkiven bildas som en följd av en myndighetsverksamhet. Det kan vara analogt, det kan vara digitalt, det kan vara det ena eller det andra eller både och. Delar av informationen kan vara analog, pappersarkiv. Och andra delar kan vara i digital form. Det viktiga är att vi vet var vi har informationen så att vi kan få kompletta ärenden. Det lättaste är att ha det antingen i pappersform eller i digital form. Och inte behöva springa på två ställen. Och sen ska man ju då veta att de är kompletta. Allmän handling, om den förvarad hos myndighet och upprättad eller inkommen dit, då blir den allmän handling. Det var sånt som vi gick igenom i början på utbildningen. Och innehållet avgör om handlingen är allmän. Så privata saker som är skickade till oss är inte allmänna handlingar. Utan det är innehållet. Ansvaret för arkiven. Och det här gäller ju oavsett egentligen om det är papper eller digitalt. Så är det en fråga? Nej. Ansvaret ligger på fullmäktige. Egentligen. Det yttersta ansvaret. För att det är de som bestämmer vem som ska vara arkivmyndighet. Det är de som fattar beslut om arkivreglementet. Det är de som tar taxor och avgifter som berör arkivet. Och det är de som kanske i vissa fall tar vissa riktlinjer eller policies eller sånt som ska upp riktigt högt upp. Och som man vill ska gälla hela kommunen. Till exempel alla ska arbeta digitalt. Eller alla ska använda sig av den här klassificeringsstrukturen. Det kan vara så. I vissa fall lyfter man det ända upp till fullmäktige. De som kan utöva tillsyn på arkivfunktionen är revisionen idag. Det är deras. Så har man problem med sitt pappersarkiv till exempel, att det ser fruktansvärt ut, så kan man prata med, eller sin analoga arkivhantering eller sin digitala arkivhantering, så kan man prata med revisionen och be att det helt enkelt sker en revision på ett visst område, antingen en viss verksamhet eller en viss viss grej man gör. Arkivbildningen i kommunen eller arkivbildning på en specifik myndighet. Informationshantering. Så revisorerna finns där. Sen har vi arkivmyndigheten. Ytterst ansvariga för arkivet i och med att de har fått det uppdraget utav fullmäktige. Det är delegerat till arkivmyndigheten. Myndigheten ska ha koll. Arkivmyndigheten har koll på myndigheterna genom tillsyn. Och arkivmyndigheten är också ansvarig för den centrala arkivfunktionen. Det vill säga centralarkivet, slutarkivet. Och där, att det finns personal där. Det är de som ska se till det. Medan myndigheten ute då är ansvarig för sitt arkiv. Det de skapar, det de förvaltar. Och att den förvaltningen då, att det finns personal som kan hantera det här. Det vill säga en arkivansvarig, oftast ansvarig chef. Och
och någon form av arkivombud, arkivsamordnare. Den som kan lite mer om det här med arkivet och som ska se till att närarkivet är någorlunda i ordning och peta på de andra om de inte sköter sig. Så ser själva ansvarsfördelningen ut i det hela. Ansvaret nu då, och det är oavsett också vilket det är. Formella ansvaret ligger hos arkivansvarig, som vi tycker ska vara en förvaltningschef eller någon annan person som är utsett via delegation. Det som är, som jag vill trycka på, att det ska vara en person med budgetansvar och en person med mandat att besluta i frågorna. Det är alltså inte bra att skicka ner det här till en registrator eller en sekreterare eller någonting sånt, utan det ska vara någon som kan trycka på lite grann i organisationen, som sitter på det här och som också kan ha kontakter uppåt till mot ledningsgrupper och sådana saker, som kan driva frågan både neråt och uppåt. Man ska se till att det finns personal, som sagt, som kan ta hand om arkivet så att reglerna följs. Det är rätt ofta en registrator som är arkivredogörare eller arkivombud, som vi kallar det för. Jobbet är ju, som sagt, inte att ta hand om alla andra, så packa och ordna och fixa, utan det ska ju vara, varje handläggare är ju ansvarig för sitt. Så man måste ha en utsedd arkivansvarig. Och man ska ha en arkivredogörare, arkivombud på plats. Det är grunden. Då kommer vi in egentligen lite grann på närarkivet. Så här kan det se ut. Det här är inte något skämt alltså. Så här kan det se ut i ett närarkiv. Och när vi då pratar om ordning, reda, sökbarhet och sådana saker, så är ju kanske inte det här det absolut bästa. Det här är en skola. Arkivet ligger självklart i källarplan, för det gör det ju alltid. Eller nästan alltid i alla fall, i de här fallen. Det här är så att här har vi lyckats att klättra in ungefär 7-8 meter över pulkor, gamla cyklar, säckar, möbler och annat. Och där inne finns faktiskt skolans närarkiv. Och då är det frågan om hur ofta blir det här då skött och hanterat när det ser ut så här. Inte överdrivet ofta, kan vi säga. Vilket kanske syns också. De visste inte ens var arkivet fanns någonstans. De fick ringa till en före detta medarbetare som talade om att ja, ni kan hitta något nere i källaren. Så det här är en sak att tänka på, att så här ska det inte se ut. Och mycket av det här är gallringsbart, men en del är faktiskt bevarande information som skulle ha varit överlämnat till arkivet för kanske 15-20 år sedan, överlämnat till centralarkivet. Och det är inte lätt för den stackare som kommer in, som är ny arkiv eller ny skolassistent, att ta tag i det här, som inte har en aning om hur det hela ska hanteras. Så här kan det se ut. Så vad det gäller närarkivet, så gäller det att ta hand om dagliga skötseln av arkivet. Och då är du kanske inte så bra att ha det allra längst ner i källan innanför allting, utan lite närmare helt enkelt, för att kunna klara den dagliga skötseln. I sån ordning att myndigheter kan uppfylla offentlighetslagstiftningens krav. Det såg att det där såg ju inte riktigt schysst ut. Om det är någon som hade frågat och begärt ut handlingar där, när ingen ens vet om att arkivet är där nere, så är det ju lite svårt att få ihop det hela. Så att här får man nog tänka om lite grann. Och det har de gjort också, tack och lov. Ordning och reda. Det ska bara innehålla myndighetens pågående och aktuella handlingar i original. Och som ni såg, så innehåller ju det här arkivet något mer än aktuella och inaktuella handlingar. Det är rätt mycket saker som då inte skulle räknas som arkivhandlingar eller arkivinformation i det här. Och vad som står i säckarna, det har jag ingen aning om. Men cyklarna tror jag inte i alla fall ska räknas som arkivhandlingar. Förhoppningsvis lämnar de inte över dem till slutarkivet.
Så de ska bara innehålla pågående aktuella handlingar i original. Och sen är det så att varje myndighet ansvarar för sitt arkiv fram tills dess att det överlämnas till arkivmyndigheten. Så okej, det kan se ut som en bomb. Det kan du göra, men ni måste tänka på att uppfylla offentlighetslagstiftningen. Så är det så att ni vill klättra över cyklar och pulkor, så är det helt okej, bara ni kan lämna ut handlingarna. Men det blir inte så där jättesmart, plus att det är ju inte så många andra som ska komma åt arkivet heller och kunna springa i det. Och då ska man hämta pulkorna, så kanske det är andra än arkivansvarig och arkivredogörare som ska gå in och hämta ut dem. Så det är lite special där. Så jag tänkte, det, så ser det ut med själva närarkivstanken. Att ordning och reda helt enkelt, även där. Och ordning och reda i det analoga slutarkivet också förstås. Själva lokalen i sig är ju så här att har ni lokalen, arkivlokalen i ett skyddsrum som är registrerat som skyddsrum, så är inte det okej. Därför att man ska kunna utrymma ett skyddsrum inom, jag tror det är 72 timmar. Och om det då står arkivinredning och massor med arkivhandlingar där inne som egentligen ska skyddas. Och så ska vi försöka få ut alltihop det här för att göra skyddsrum av det. Och då måste vi ställa arkivhandlingarna någon annanstans som kanske inte är så skyddat. Så skyddsrum, registrerat skyddsrum, aldrig arkivlokal. Där kan ni ha pulkorna. Det är bättre. Ställ in dem där. Arkivet är inte förråd. Så är det. Det ska bara vara arkivhandlingar, arkivinformation i lokalen. I form av kartor, ritningar, pärmar, dokument som finns där inne. Det är det ska vara. Så inte en massa andra saker i. Det ska inte vara julgranar, kuvert, blanketter eller så. Det är inte ett blankettförråd. Utan bara arkivinformation här inne. God ordning och väl uppmärkt så att man kan uppfylla kraven på säker och snabb tillgång. Det ska synas vad det är för någonting på hyllorna. Pärmarna ska vara ordentligt uppmärkta med vad det är för något. Så att om inte jag är på plats på förvaltningen ska någon annan kunna gå in och hämta ut den här informationen. Det ska vara kunskap om det. Vad som finns där inne. Och kunskap om också vad det är som ska gallras ur det här. Så gallringspärmar eller gallringsinformation måste märkas på väldigt tydligt. Och när det ska gallras. Så det här att komma åt. Sen ska vi inte ställa in en massa annat bråte där inne. Kopiatorer och datorer och skrivare och sånt här. Det är jättebra med höj- och sänkbara bord. Är det. Men då gäller det att man kan bryta elen utifrån. Och att inte att man gör det varje gång så att när ingen är där. Därför att annars så kommer vi dit att det finns ju faktiskt, ja, elektriska apparater kan ju börja brinna. Och står de då inne i arkivlokalen även om den är godkänd, så hjälper ju inte det. För brinner det där inne så, och det som kan hända är att branden inte sprider sig ut då. Men det går inte särskilt bra åt det som finns där inne. Utan man brukar säga att kopiatorer, skrivare, allting sånt här ska finnas i angränsande rum. Arkivet är en egen brandcell. Det handlar om nu då, det är ju att skydda arkivet. Det är egentligen det. Och när vi pratar om skydda arkivet så pratar vi ju då om arkivet i som ja, handlingarna, informationen. Så det vi ska göra är ju det som lagen säger. Vi ska skydda mot skada, stöld, obehörig åtkomst, står det. Och det är säkert, som sagt, det står i arkivlagen, så det är lagstadgat. Att det här är någonting vi ska göra. Och hur vi ska göra det beror ju lite grann på hur det ser ut då. Där vi sitter någonstans. Man säger att det ska finnas en driftsinstruktion för arkivlokalen. Det vill säga saker vi behöver kontrollera ibland och titta till. Så att det ska bara finnas en driftsinstruktion. Också en katastrof eller kontinuitetsplan.
om kriget kommer, om olyckan är framme, vad gör vi då helt enkelt? Om det blir skador i det hela eller om någon kommer och stjäl saker, plocka med sig grejer, hur ska vi göra då? Nu tror jag att det är så stor risk att någon petar in en molotovcocktail i nära arkivet, men man vet ju aldrig. Och i sådana fall, hur gör vi då? Troligtvis så stänger vi dörren. Och glömmer bort att problemet finns. Fotografier, filmer, ljudkassetter, alltså magnetband då. Tänkte jättekul, det finns någon som inte vet vad kassettband är idag. När man går ut och pratar. Man hade sett ett kassettband. Men i alla fall. Mikrofilm är ju också sånt här som är jättekänsligt för påverkan. Det kan vara damm, det kan vara temperatur, det kan vara elektromagnetisk strålning. Och de måste man hantera lite speciellt. Så de ska inte ligga ihop med pappershandlingarna egentligen. Därför att de kräver lite speciella betingelser vad det gäller temperatur, luftfuktighet och ett antal olika saker. Så att nu ska det ju inte vara dammigt i arkivet normalt sett heller. Men vissa av de här grejerna är extra känsliga för damm. Och samma elektromagnetisk strålning, att man inte har filmer eller band, om man nu har sådana saker stående precis intill väggen, intill fikarummet där mikrozonen går för fullt eller någonting sånt. Så det är lite sådana här saker som man ska ha med sig. Tänk lite så. Klimatarkiv brukar man prata om. Och det är då för till exempel för foton eller mikrofilm eller vanlig film. Så, och det är dyrt. Det är jättedyrt med klimatarkiv. Är det. Så det bästa är om man kan hyra in sig någon annanstans. Eller att man gör så att man digitaliserar det här materialet. För det är lite olika. Ibland är det väldigt mycket och då kan det bli dyrt. Men är det inte några jättestora mängder så kan det faktiskt vara läge att digitalisera det. Därför att det är inte beständigt. Underlagen, om vi säger så, mediet som bär informationen är inte arkivbeständigt. Och då kan det ibland vara bättre att överföra det från ett gammalt media till ett mer modernt media för att säkerställa tillgång till det över tid. Och också sökbarhet och användbarhet. Det är inte överallt där vi har gamla diaprojektorer eller gamla filmprojektorer så att vi kan köra 35 mm film eller 8 eller 16 mm. Ljudband, rullbanden, hur många har en rullbandspelare idag? Eller ännu värre, tillbaka trådbandspelare. Alltså det här är inte någonting som är lätt. Och ibland kan man behöva lämna iväg grejerna för att få det här tillgängligt. Eller får man helt enkelt göra en bedömning att det inte är en information som är viktig för framtiden eller för förvaltningen eller så. Så får man göra gallring på det. Men det är ofta svårt att kasta fotografier och film och sådana saker. Man vill gärna, ofta speglar det ju väldigt mycket av vad som har hänt. Väldigt historiskt intressant. Så digitalisera gärna och lägg, försök att placera originalmaterialet då på säker plats som uppfyller kraven. Hyr in i ett klimatarkiv eller någonting sånt. Och är det så att inte den möjligheten finns, ja då måste ni ta ett gallringsbeslut om att få gallra de analoga originalen och säga att det här är digitaliserat. Vi får lita på att det digitala finns kvar. Och då måste ni också ordna så att det är säkert förvarat för framtiden. Brand, ja. Det förekommer faktiskt att det brinner. Ett ställe där det brinner rätt så mycket, det är skolor. Det är många ungar som tycker det är jättekul att elda skolor nämligen. Och jag tror oftast det är ungar i alla fall. Som har lyckats bränna upp skolorna. Och det är inte så sällan när man är ute i en skola när man pratar närarkiv. Som inte grejerna står i brandsäkra skåp eller i en godkänd lokal
eller någonting sånt, utan arkiven står som här då, kanske en källarlokal som inte är säkert att det är stängt in till. Det kanske står i ett ventilationsrum eller i en garderob. Och brinner det då så försvinner ju sakerna. Oftast är det också så att skolorna vill inte lämna ifrån sig sitt material. De står med betygskataloger, examenskataloger. För eleverna kan de kanske ha både 10, 15, 20 och 30 år tillbaka som står inte särskilt väl hanterat ute i. Och brinner det så försvinner originalen. Och det innebär att vi kan alltså inte, om en elev vill ha ut, eller någon annan vill ha ut ett betyg igen, kopia på sitt slutbetyg eller ut uppgifter om sina betyg, så kan vi inte göra det därför att betygen har brunnit upp. Jag har ett exempel härifrån Vimmerby kommun, där jag sitter just nu, där en av skolorna ute på landsbygden brann på 50-talet. Och det finns alltså ingenting kvar av det äldre materialet från 1862 och framåt. Det är väldigt begränsat. Därför att man förvarade även mycket av de andra kommunala handlingarna i skolbyggnaden. Så det här är faktiskt någonting att tänka på. Att antingen så levererar man in handlingarna så snart som möjligt till slutarkivet. Eller så ser man till att ha riktigt okej grejer. Därför att skolor brinner. Så är det. Det är rätt vanligt att det tänds på i papperskorgar och sånt här eller utanför. Så var extra noga med skolgrejerna. Det finns stadshus som brinner också, kommunhus. Så att noga med lokalerna eller annan form av brandskydd. Och då kan det vara flera faktorer som gör det här att man kan få ett fullgott brandskydd. För att det är så att hela lokalen ska uppfylla samma brandklass. Hela det som förvarar arkiv ska ha samma brandklass. Så det här med närhet till brandstationen, det är liksom, vadå? Även om de har snabb utryckning så tar det ju ändå kanske 10-15 minuter innan de är på plats. Så då är det ofta för sent, det är redan övertänt. Så dörr, väggar, tak, ventilation, de ska uppfylla de krav som finns. Är det så att de inte uppfyller de kraven, då får man kompensera med något annat. Va? Det är så. Och då får man fundera på, vad ska vi kompensera med? Ska vi ställa okej skåp in i den här lokalen? Eller ska vi bygga om så att det blir okej? Eller ska vi kanske till och med flytta arkivet till en annan lokal som är okej för att ha saker i? Och det kostar att flytta. Och det kostar att bygga arkivlokaler. Så här får man ju ställa olika saker emot varandra. Men man ska vara medveten om att det finns risk att grejerna försvinner i en brand. Ja, det gör det. Farliga omgivningar. Det kan ju vara så att det kanske inte är så farligt just precis där jag är. Men ligger in till en industri som hanterar glas, gas och grejer, ja då kan det ju vara lite sådär, va? Så då kan det ju finnas andra anledningar till att titta över det här med skyddsåtgärder. Så viktigt, kolla hur det ser ut runt omkring också. Larm. Det är ju alltid bra med larm. Direktlarm, brandlarm. Det kan gå till vaktbolag eller räddningstjänsten eller kanske till en enskild medarbetare. Men det är ju inte det att bara för att jag sätter ett larm så kommer det aldrig att hända någonting. Utan det är ju bara en varning om att nu pågår något. Så är det. Och sen är det ju inte säkert bara för att man har larm att det fungerar. Så man måste också kontrollera med jämna mellanrum att det här verkligen är igång. Och det är en av de grejerna som ska finnas i driftsinstruktionen för lokalen. Att man verkligen tittar över olika delar i. Funkar de här sakerna? Som vi har lagt som skyddsåtgärder. Driftsinstruktionerna kan ju innehålla alla möjliga intressanta saker. Obehörig åtkomst, ja. Det är också en sån sak. Jag hade bara en på brand, va? Ja, den var det också. Just det. Det ska finnas brandsläckare också. Det är jätteviktigt.
Och då säger man det att avståndet ska vara högst 25 meter till närmaste brandsläckare sett ifrån arkivlokalen sett. Och då ska den vara anpassad till den typ av grejer som förvaras i arkivet. Så det beror på om det kan vara pulver eller skum eller vad det nu är för något. Beroende på vad som finns i lokalen. Och är det så att det finns olika saker i olika lokaler så måste det finnas flera olika typer av släckare som hänger i närheten. Och det är inte så bra att gå in och spola vatten rakt över arkivhandlingarna kan jag säga. Det ställer till lite problem då. Obehörig åtkomst. I arkivet ska bara behöriga personer komma in. Så är det. Så det är jätteviktigt att ha kontroll på vilka som har tillgång in till arkivet. Vilka som kommer in, vilka som har nycklar och alltihop det här. Och det här är jätteviktigt om det då är så att det finns sekretessskyddad information i arkivet. För att då är det, ja, då ska det absolut inte vara något fritt spring. Och är det så att det är många som är i arkivet och rör sig och det är så att man också har sekretess, så måste sekretessen förvaras inlåst separat så att ingen annan kommer åt den som inte ska komma åt det här materialet. Så det kan inte bara hänga fritt i ett hängmappsystem eller stå i pärmar på en hylla eller så om det är sekretess. Utan då måste det, tillgången till det materialet säkras i jämförelse med det andra materialet. Så att man skiljer dem åt. Kontrollera också vilka som har tillgång. Om det nu är så att det är tagg eller kort eller nyckel eller någonting sånt in dit. Vilka har verkligen nyckel? Vem kommer in där? För det kan vara många, många fler som kommer åt det än vad det är som nycklar som är utlämnare. Om alla vet om att nyckeln förvaras i registratorns översta hylla eller översta låda i skåpet eller i den lilla burken, kaffeburken stående där och där, så är det ju ofta så att då är det ju många, många som har tillgång till det här om inte registratorn är på plats till exempel. Och då kanske man behöver begränsa det här. Sen är det också vilka som ska ha tillgång till det här arkivet. Springer man mycket i det så är det många som behöver ha tillgång. Är det ett material som används frekvent så är det ju så att då ska ju självklart tillgången vara högre i det. Men det ska ju inte vara så att folk från en annan nämnd kan springa. Utan det här är ju att begränsa också. Och lär sig alla att nyckeln ligger i burken så lär sig även andra att nyckeln ligger i burken som kanske inte tillhör vår egen nämnd eller vår egen förvaltning. Så därför så är det hårdare kontroll på nycklar, kort, taggar, behörigheter. Sätta det helt enkelt. Det som är bra med taggar och kort är att man kan ju då ha en loggning på vilka som har gått in och ut. Om dörren är stängd och låst på dagtid. Det blir lite mer kontroll på det hela. Ibland har vi otur. Då är arkivet helt öppet för alla. Också sådana som passerar. Det vill säga att man ställer upp dörren, sätter en kil i på morgonen. Och sen är det helt okej. Alla kan bara gå som de känner för det. Det är inte okej. Kan jag säga. Och det har flera anledningar. Är det. Dels är det här med obehörig åtkomst som sagt. Det är inte så att vem som helst ska kunna komma in och hämta handlingar helt fritt som går förbi besökare eller någon ifrån en annan förvaltning eller vad det nu kan vara. Det händer faktiskt ibland att man hittar folk som man undrar vad hela tiden de gör där inne överhuvudtaget. Så det får inte vara så. Sen är det ju också det med att om vi då gör det här, vi ställer upp dörren, vi sätter en kil i och sen står det öppet hela dagen. Om då larmet går, brandlarmet går eller någonting sånt, hur gör vi då? Vem är ansvarig för att sparka bort kilen och se till att dörren verkligen stängs innan vi går därifrån? Om den personen då, man tycker att ja, men det är den där som ska göra det, om den personen inte är där just då, vem stänger då arkivdörren? Så att, ja, jag kommer att komma tillbaka till det här. Det är viktiga grejer. Som sagt, vem stänger arkivdörren? För den ska normalt sett hållas stängd och i rätt många fall ska den hållas låst också. Just för att det handlar om att skydda handlingarna.
Och den ska inte stå öppen. Det är inte okej. Den ska vara försedd med dörrstängare. En automatisk dörrstängare. Så att den stänger sig av sig självt. Sen behöver den kanske inte vara låst då. Om det springer mycket i den. Men dörren ska glida igen och vara stängd. Om den nu ska mot all förmodan vara uppställd. Så ska ni ha en magnetisk uppställare till den. Och då är det så att när den släpper, när larmet går, om allting nu går som det ska. Och den släpper, så har du en automatisk dörrstängare som drar igen dörren i alla fall. Den kommer ju kanske inte att låsa den. Men den kommer åtminstone att dra igen dörren när alla andra springer ut. Så att se till det. Så kilar, nej, de är inte okej. Och det är lika dumt som att ställa upp kilar mellan olika brandceller eller brandsektioner i ett kommunhus eller någonting sånt. Därför att det är jobbigt att öppna dörren. Ja, när det väl brinner sen så kan det ju sprida sig helt fritt om det är så att man har ställt upp med kilar. Brandcellerna finns ju där av en anledning. Lokalens konstruktion i övrigt då. Det man ska tänka på är ju att stommen i lokalen måste klara den här lasten som är från arkivhandlingar eller hyllsystem eller förvaringsskåp. Så om man nu köper sig ett kassaskåp eller en godkänd hutch eller någonting sånt, så väger hutchen i sig kanske 200 kilo som man ska släpa in. Om man sen då fyller den med handlingar, så väger handlingarna också väldigt, väldigt mycket. Så att man måste se till att den här stommen klarar det, så att det inte är så att skåpet till plötsligt rasar ner våningen under och hamnar i huvudet på kollegan som inte alls blir glad när skåpet kommer ner, kan jag säga. Eller den kanske inte säger någonting då förresten. Men om det slår ner in till så skulle jag åtminstone inte tycka att det var särskilt roligt. Samma om man byter ut ifrån, man har en nära arkivslokal som är står hyllor i. Då kanske det är såna här trähyllor eller någonting sånt med gångar emellan. Så det finns rätt så gott om plats. Och så byter man ut det här till ett kompaktarkiv, sånt med vevar på. Då går det in mycket, mycket mer i det här. Dels så väger kompaktarkivet, som oftast är i metall, väger rätt så mycket. Och sen så fyller vi det med handlingar. Och i och med att kompaktarkiven, det går att få in så otroligt mycket mer i ett kompaktarkiv jämfört med vanliga hyllor med gång emellan, så blir ju vikten också helt annorlunda i konstruktionen. Man måste kolla att golvet klarar helt enkelt att göra de här grejerna. Så det är lätt att köpa skåp, men det är inte alltid så lätt. Jag har varit med om att man faktiskt har fått undan skåp där, för att stommen, man upptäckte plötsligt att det börjar på och spricker i stommar och grejer. Inte bra. Så kolla det. Om inte annat var någonstans i rummet ni kan ställa den säkrast. Fönster är också en sån här sak. Förekommer att man har tagit bara ett tjänsterum eller någonting sånt. Eller en lokal i källaren eller någonting sånt som har fönster. Och det är ju inte bra heller. Dels så är det ju så att, eller det kan till och med vara fönster i dörrarna eller såna här glaspartier eller någonting sånt in till lokalen. Och dels är det här med värmestrålningen, om det nu skulle hända någonting. Att det börjar brinna eller så. Så är det ju inte bra. För då spricker ju glaset och sen brinner det i alla fall. Om det brinner i våningen under så kan glaset spricka. Och lågorna går in och utifrån också. Så att värmeinstrålningen är inte bra. Ljusinsläppet är ju heller inte bra faktiskt. Om det är så att det är kartor och ritningar. Man kanske inte riktigt packat ner det här ordentligt. Så att det hänger eller står eller finns i rullar. Så påverkar solljuset också handlingarna. Och sen är det också en inbrottsrisk. Men det är ju, har man inte sett till det så kan man ju, då du bara knackar utan att gå in. Nu vet jag inte hur många som är intresserade av att gå in och hämta arkivhandlingar, men det finns ju de som kan vara intresserade av att bara förstöra rent allmänt. Det förekommer ju sånt också och det är ju inte så bra. Därför så, det finns saker att lösa det här på genom att sätta luckor för fönstren och såna här saker. Så,
så kan man uppfylla kraven på ett helt annat sätt. Men det finns hur man kan göra. Och sen ska lokalen vara en egen brandcell. Och det hänger lite grann på också hur stor lokalen är. Så att ibland om man har en större lokal så kanske man behöver dela in den i flera brandceller idag. Det, kraven har ökat på det här med lokalerna. Men det ska vara egen brandcell. Och lägsta klassen då, och det är ju även dörren inräknad i det här. Tak, golv, väggar, dörr, allting sånt. Det här kallas för RI eller EI och det är 120. Så det är 120 minuter som gäller. Det vill säga 2 timmar ska lokalen klara yttre påverkan, brand eller annat. Så att det är, och det är ju angränsande utrymme, så det ska kunna brinna både över, under och runt om. Och lokalen ska ändå klara sig i 2 timmar utan att det blir för varmt där inne, så att det påverkar handlingarna som ligger där. Det ska heller inte komma in rök in i. Absolut inte öppen låga eller kunna brinna in igenom väggarna. Så det brukar vara betongväggar eller tak och golv. Eller dubbelgips med isolering och dubbelgips igen. Det är lite olika hur det ser ut. Så man 120 minuter är rätt länge. Så det är... Förhoppningsvis så har väl brandkåren hunnit att komma dit och spruta lite vatten på då. Och då ska den ju förhoppningsvis vara så tät så vattnet inte rinner in i lokalen heller när de håller på. Och det har ju med genombränningen att göra. Blir det hål in så kommer ju vattnet in när de börjar på att spruta på också förstås. Det är rätt många år sedan som det brann, biblioteket i Linköping brann ner till grunden. Och där fanns också arkiven. Det var rätt mycket av arkiven som blev skadade. Men det var också otroligt mycket som faktiskt klarade sig bättre än man kunde tro. Därför att de stod i lokaler som var relativt okej. Okay. Så böckerna brann upp i biblioteket, men arkivmaterialet klarade sig faktiskt rätt så skapligt. Det kan vara bra att veta. En del är lite vattenskadat och så. Genomföringar. Det händer ibland att man behöver borra in kablar eller sådana saker igenom. Och de ska ju vara utförda på samma sätt som övriga, så det ska klara 120 minuter där också. Så det är jätteviktigt att gå in och titta att de har satt i sånt här vitt brandtätningsskum, smack, in i där. Så att det säkert är okej. Okay. Och det kan ju vara så att det är genomföringar som är gjorda efter sen lokalen byggdes. Och då kan det också vara så att det inte stämmer. Så att titta på alla genomföringar för olika saker så att de uppfyller kraven och att de är brandtätade också. Vad gäller ventilation, uppvärmning och klimat tittar man också på. Och det är jätteviktigt att ventilationen är okej. Okay, att den är rätt utförd så att det inte bara är så att det är från nära arkivet ett hål ute i undertaket och sen så var det bra med det. Eller att det, ja, att det inte är okej okay på något annat sätt. Därför att det ska ju då skydda emot brandrök, brandgas och värme. Brinner det utanför eller det är lortigt utanför på något sätt, så ska ju den, inte det komma in i lokalen och förstöra handlingarna. Så är det. För det här med brandskadade arkiv, det är ett jättejobb att få ordning på dem. Och ett annat sätt att hjälpa till att skydda det som står i arkivet är att förvara det i arkivboxar. Alltså de här bruna boxarna ska plocka fram. Jag kan ta en sån här bakom mig. Hoppas ni ser den. En brun arkivbox. Därför att när den är stängd som den ska vara, tillknäppt, alltihop det här, då ligger handlingarna rätt så skyddade i boxen. Så man kan faktiskt spola vatten på det rätt så mycket utan att det kommer in vatten i. Det kommer inte in en massa rök och bråte i heller, utan de är faktiskt riktigt, riktigt väl skyddade inne i den här lådan. Så det där är ett bra, det är en rätt bra grej faktiskt. Och sen är det också så att tätpackat material brinner inte alls på samma sätt som om det står luftigt. Så riktigt tätpackade arkiv med mycket grejer i boxarna och det ligger i arkivbox. Så
tål de avsevärt mycket mer än om sakerna ligger fritt och i plastfickor och allt möjligt. Risken är att plastfickan smälter och sen försvinner ut eller gummisnoddar eller vad det nu är för något. Att det inte går att göra någonting åt det. Så att blir det skadat så är det ett jättejobb att sanera och konservera sakerna efteråt. Och ibland går det inte att rädda det alls. Och då blir det ju helt enkelt att man får gallra bort material. Elradiatorer, alltså elelement eller såna här fristående värmefläktar, byggfläktar eller kupéfläktar eller så, det är inte okej att ha i lokalen. De kan faktiskt ta eld rätt så rejält. Så det går inte att, jag menar, ska du ha dem igång där inne så kan du inte göra lokalen strömlös. Vilket man ska kunna. Så att nej, inte okej som uppvärmning. Är det inte. Det finns en sorts elradiatorer som är okej. De är det är med sand och olja i. Så att de är mer, som sagt, man kan ha elvärme men man måste ha en godkänd elvärme in i. Men inga värmefläktar och ingenting sånt där som står där inne och puttrar. Det blir inte bra. Och det ska vara ett jämnt och bra klimat oavsett årstid. Det innebär att det kanske inte är så bra att ha arkivet i ett vindsförråd eller någonting sånt. Eller ett kallförråd någonstans som är kallt på vintern och varmt på sommaren och fuktigt höst och vår och så. Därför att det ska hålla en snygg och bra temperatur, jämnt klimat. Runt 18 grader ska det vara för ett vanligt pappersarkiv. Plus minus 2 grader. Luftfuktigheten får inte överstiga 60%. Men det ska heller inte vara för torrt, för att då blir pappret sprött och kan gå sönder på grund av det. Men det finns en massa riktlinjer för vad som gäller för arkivlokaler. Och är det så att man vill veta hur det är så kan man ju sätta in en lite enklare sån här kombinerad mätare för temperatur och luftfuktighet. Termometer, luftfuktighetsmätare. De finns på Clas Ohlson och Jula och säkert Biltema också för inte några jättepengar. Så att det är en, det kan vara en bra grej. Och så följer man det här över tid. Man skapar en liten kurva över hur det ser ut i lokalen. Då har man också någonting att komma med om man nu ser att man behöver göra om någonting. Så kontrollera klimatet fortlöpande helt enkelt. Se till att det finns grejer för att köra en kontroll. Är det så att det gäller pappersarkiven i alltså det rätta stora centralarkivet så kanske man kan få hjälp av fastighetsavdelningen med en riktig okej fuktmätare och riktigt bra termometer och sen göra mätningar under en längre tid. Radonmätning kan vara en bra grej att göra också. Det är kanske inte så mycket för handlingarnas skull utan mest för personalens skull. Vad det gäller fukt och vatten sen så är det ju så att handlingarna som är i pärmar, böcker, sånt här, kartor, ritningar, foton, det är jättekänsligt för vatten. De tycker inte alls om vatten. Om det är någon av er som mot all förmodan har sett en bok som har hamnat i vatten så vet ni ungefär att den ser ut som ett popcorn sen. Man viker ut sig så här. Och det är ett elände att få den till en vettig grej igen. Fråga Riksarkivet som lyckades att sänka en hel del av sina äldre handlingar i Hjälmaren i samband med att ryssen var på gång någon gång på 1800-talet. Det blev inte alls bra. Så att därför ska man hålla lite koll på sånt. Fukt, inte bara det här att de förstörs så, utan fukt, sån här lite alltså, smygfukt, det leder till mögel. Och då är det ju så att därför ska det här jämna luftfuktigheten under 60%. Kommer vi upp över 60%, antingen delar av året eller hela tiden, då blir det mögel. Och vi kan inte skydda oss mot mögel, för mögelsporer finns precis överallt runt omkring oss. Så att de landar på pappret och finns förutsättningarna för det så kommer de att mögla. Och det är inte säkert att det är pappret som möglar, det kanske är
permarna på de här gamla inbundna böckerna. Det är läderband och saker. Och det är ju organiskt material som bryts ner om det får en chans. Så det är också sånt. Så får man fukt, vattenskador i arkivet, så är det också stora saneringskostnader för att få ordning på det här. Och det är också farligt för de som jobbar med det. För mögel är inte nyttigt på något sätt. Så jobba i möglig miljö eller med mögliga böcker eller så är inte bra. Så får man in mögelskadat material till sig, så gäller det att sanera det innan man ställer upp det på hylla ihop med de andra handlingarna. Och har det också varit mögligt någon gång, så är det ännu viktigare att man stoppar in det i en box så att det inte sprider sig allt för mycket sporer ut i lokalen. Så försök att hålla ordning på det så att det inte finns mögelskada. Nu är det så att kommer man ner under de här 60%, då avstannar skadan, om man säger så. Då är inte möglet aktivt längre. Men direkt det kommer upp över 60% igen, ja, då kommer mögelproblemen. Så att mögel är ett gissel. Särskilt i de gamla handlingarna, om det är så att ni har gamla landskommuner eller gamla böcker och handlingar som har legat till exempel då i någons bord eller på en vind eller någonting sånt, så kan det vara mycket saker att tänka på i samband med det. Så titta igenom material ni får in så att det inte är mögelskadat. Och är det det, ta hand om det så fort som möjligt. Det får inte gå rör igenom arkivlokalen. Det är rätt ofta vi gör det. Både fjärrvärme och varmt och kallt vatten och sånt här. Matarledningar igenom eller i anslutning till lokalen. Och det är faktiskt inte okej det heller. Är det så att det finns sådana ledningar, så måste man förses med skydd och fuktlarm som talar om det börjar läcka någonstans. Jag har en lokal som jag var i, jag vet inte om jag berättat det förut, men jag har en lokal som jag var i och tittade på där det gick ju vattenledningar igenom. De hade satt skydd under, men skydden var inte tillräckliga så att det hade ändå blivit läckage och runnit in vatten i arkivet. Och ovanpå det så blev det också andra problem i det här som mer kanske hänger ihop med det här. Tappkranar och golvbrunnar. Det fanns nämligen tappkran precis i anslutning till lokalen som någon inte riktigt hade dragit åt. Och sen var det i en fastighet som inte hade använts på lång tid som började användas igen, vilket innebar att avloppet inte var det absolut bästa. Så de fick problemet att avloppsvatten tryckte upp i det här, och så när vi kom dit så stod det alltså så här djupt med avloppsvatten i centralarkivet, vilket inte heller är det roligaste att flota runt i, kan jag säga. Så där kräver deras miljöförvaltning att den som ska besöka arkivet och hämta ut handlingar får helt enkelt klä på sig skyddsmask och saker för att gå och hämta handlingarna. Det är inte kanske så bra. Så tappkranar och golvbrunnar, nej, inte i en arkivlokal. Så är det. Och det innebär ju då att det ska ju inte finnas användas lokaler där det finns pantry eller sådana där saker. Att man bara ställer saker in till. För det kan förekomma vattenskador in i det här. Och kan det läcka så gör det det. Fråga mig, jag har ett hus som älskar att tömma vatten över sig. Vad det gäller elinstallationer så är det så att man ska kunna göra lokalen helt strömlös. Det ska finnas en utvändig brytare. Och den ska ha en kontrolllampa som talar om lyset är på där inne eller ej, helt enkelt. Så bryter man den så ska det vara helt strömlöst i lokalen. Då ska det inte finnas någon form av el in i. Och det innebär att man ska ju alltså då inte dra in en skarvsladd in i lokalen. Fastmonterad lysrörsarmatur ska det finnas i taket. Och det finns särskilda glimtändare som är godkända. Det finns också något som heter högfrekvensdon. Så att något av det här ska det vara. Det ska vara en kapslad armatur, det vill säga att den ska vara heltäckande plast på. Så
Det ska inte vara såna här galler och saker där lysrören är öppna, utan heltäckande. Och inga lysrör som får stå och blinka, för det är en brandrisk. Så att alla lysrör som blinkar, lampor som är trasiga, byts omgående. Och det finns då en, Riksarkivet har en författningssamling som heter 2013:4. Och i den så står det allting om det här med vad som gäller för en godkänd arkivlokal. Kommunerna behöver inte följa Riksarkivets föreskrifter. De gäller för statliga myndigheter. Men det finns ett antal kommuner som har tagit sitt arkivreglement att de ska följa Riksarkivets författningar. Och i det fallet så gäller ju det även då för lokalerna. Och då gäller det RAFS 2013:4 som man ska titta i. Och de hittar man på Riksarkivets hemsida. Eller kan man bara googla på RAFS 2013:4. Så hittar man det den vägen. En annan viktig sak är att det ska finnas en tillräcklig belysning så att man inte behöver ha pannlampa eller ficklampa när man jobbar i lokalen. Det är inte helt ovanligt när man kommer dit heller att man ser faktiskt inte vad det står för någonting på boxarna. Det är alldeles för dåligt lys i lokalen. Belysningen är usel. Och då får man ta med sig en ficklampa. Eller får man gå med pannlampa där inne när man ska hitta. Och det finns ett riktvärde som säger 300 lux en meter över mark. Eller en meter över golv. Det är det absolut lägsta det får vara. Det är i alla fall en del. Och det finns många lokaler som inte uppfyller det på grund av att helt enkelt armaturerna sitter fel i förhållande till var vagnarna står eller var hyllorna är någonstans. Och en viktig sak är att om man sätter in kompaktarkiv i en lokal som tidigare har haft hyllor eller inga hyllor alls, utan det har varit på annat sätt löst, så måste man titta över det här med armaturerna i samband med det så att man får tillräcklig belysning. För det krävs mer belysning när man har vagnar. Eller så köper man arkivvagnar, arkivinredning som har belysning som tänder gången där man är just då. Det finns också. Så det är ett sätt att säkra upp det. Sen finns ju då dokumentskåp. För det är inte säkert att man behöver ha en hel arkivlokal. Det beror på lite hur mycket handlingar man har. Så det är helt okej med dokumentskåp. Samma där. 120 klass på dem. Brukar man säga. Särskilt då om de står helt fritt i ett kontorsrum eller i en korridor eller någonting sånt som inte är en egen brandcell på det sättet. Kontorsrum ska klara 30 minuter tror jag. Men då gäller det att dörren är stängd ute i korridoren när ingen är där. Och det är ju inte alltid det så. Så det hjälper ju inte att det är en brandcell 30 minuter om dörren är öppen. Är det så att man har dörren stängd? Då kan man ha ett skåp som är 90 minuter istället. Det finns också. Så kompenserande åtgärder. Det kan vara så att det räcker med ett 60-skåp. Men då måste lokalen också uppfylla 60 minuter. Och dörren var stängd. Så har man, vilket inte är helt ovanligt, närarkiv ute i förvaltningarna som håller E60 eller A60. Så kan man sätta 60 skåp där om man har dörrstängare på dörren till exempel som ser till att dörren hålls stängd när ingen är där eller när någon är där inne också förresten. Så A60, rummet A60, 2 timmars brand tillsammans. Tänk på att dörren ska vara stängd. Dokumentskåpet ska vara stängt och låst. Det är ju inte bara att det står ett skåp där inne som uppfyller 60, utan det måste också vara stängt och gärna låst också. Ja, alltså vi inom Sydarkivera har funderat lite grann hur gör vi för att kolla upp det här med arkivlokalerna egentligen och kraven. Vi går ju ut i samband med att vi har vår arkivtillsyn. Så kollar vi också på lokalerna. Vi tittar ju på hur man hanterar sin information och allt i övrigt. Men vi tittar också på lokalerna och om de uppfyller kraven eller ej när vi är ute i förvaltningarna. Men man kan ju inte vara överallt. Så vi har gjort en liten här testversion för självvärderingen av arkivlokaler. Och jag kommer inte att köra den nu. Men
Och jag kan säga att det ni ska vara medvetna om är att om ni provar den här, nu är den bara ett test. Om ni provar den så kommer resultatet att ramla in hos oss på Sydarkivera. Så visst, det är jätteintressant för oss att få reda på vad som händer i Skellefteå och sådär också. Hur det ser ut där. Men vi kommer ju inte att återkomma till er eller någonting sånt här om det. Utan vi kommer konstatera att oj, det var inte en av våra medlemskommuner. Och sen så lägger vi det åt sidan bara. Men ni kan vara bra att veta. Och det är också så att det är ju en Google, ett Google-formulär. Så det ligger ju på nätet. Så... Jag kan titta på det, får ni se. Bara så här. Se om jag kan flytta över den. Så. En checklista för arkivlokaler. Det som är att man får ju lägga in sin e-postadress in här. Så vi vet ju ungefär varifrån det kommer någonstans. Om det dyker upp. Men det är ju också att det är ju en personuppgift, kan vi säga. Så att... ni är medvetna om att vi kommer att hantera information om er kommun och era svar om ni använder den. Men ni kan ju jättegärna titta på den om det är någonting som ni tycker att det här kunde vara en bra grej att fånga upp hos er. Så får ni jättegärna återanvända det och skapa egna formulär och så. Vi kör rätt mycket med såna här olika... enkäter och formulär och svara själv och självvärderingar och sånt. Därför att vi har så pass många kommuner som vi jobbar i så vi kan inte vara överallt samtidigt. Och ändå så är det många som vill ha stöd i hur de ska tänka och så här. Så att det finns en checklista och det finns också då en instruktion för hur man kan fylla i det här och vad som gäller. Alltså lite hjälp på traven med vad menar vi med olika saker helt enkelt. Som vi frågar om i formuläret. Så är det någon som är intresserad av det och vill veta lite mer så kontakta mig eller så. Eller provkör den på nätet. Så får ni se vad ni tycker. Men den är inte färdig än så att det är fortfarande en testversion. Men det, som sagt, vi tittar på hur det ser ut i arkiven. Vad som finns där inne. Som förvaras där. Och ett antal... andra olika saker då. Så det är lite grann att gå igenom. Hittills de som har provat den har varit rätt nöjda med den, kan jag säga. Så det är en idé. Gå in och titta på. Sen pratar vi om det här arkiven ska vårdas också. Det är inte bara att de ska stå skyddat och alltihop det här. Det var ju det vi sa i början, att arkiven ska vårdas också. Så arkivredogörare, arkivombud, tar hand om dagliga skötseln som sagt. Det är det här löpande. Se till att det ser okej ut, att det inte är julgranar och allt möjligt sånt här i arkivlokalen. Utan att det är rätt saker i den. Det vill säga arkivhandlingar. Handläggarna, varje handläggare ansvarar för sin information. Det den producerar. Så att det är inte arkivredogörarens ansvar att se till att handläggarna sköter sina ärenden. Det är faktiskt upp till varje handläggare. Kan jag få ställa en fråga? Ja, självklart. Ja, i mitt hjärtihop här. Jag var borta förra gången med information här. Och då är det tal om att man ska skriva ut alla handlingar som ska förvaras för evigt i arkiv och ständigt papper. Och, inte arkiv 80, nej. Nej, alltså precis, för att aktomslagen och den har vi i arkivbeständigt så här kraftigare papper, men allt det som skrivs ut i, förutom avtalen skrivs ut i kraftigare papper, arkivbeständigt, men det övriga, jag menar, olika detaljplaner och, nej. Jag menar, det skrivs inte ut i sånt, utan det sätter ju akten sen, men den är arkivbeständig och pennan och allting och boxarna, men inte själva pappret, hur gör man, vad är det rätt åt det? Alltså det är så här, det finns arkivbeständigt papper och åldersbeständigt papper. Ja. Och kopieringspappret som man har, det har jag för mig att det är det som står som arkivbeständigt. Okej. Så att det är egentligen att du ska använda godkänt papper
godkänt kopieringspapper som uppfyller kraven enligt de enligt Statens provningsanstalt, de heter ju något annat idag. Ja. Men enligt deras riktlinjer då. Mm. Så det är, och det räcker egentligen, utan det är handlingar som är jätteviktiga, alltså protokoll och de här, de har man ju normalt sett skrivit ut på arkiv 80 eller arkiv 100. Ja, mm. Aktomslagen kan vara vanligt kopieringspapper, fast gärna då lite tjockare variant, så att det inte är 80 utan kanske 90 eller 100. Ja, för jag har bestämt att jag har sådana här tjockare papper som ska vara... Ja, jag tror det heter, enligt arkivarien så har jag beställt det hon sa, och det ska vara sådär ålderbeständigt eller vad, det är lite tjockare, finare papper. Ja, det brukar heta kaskad eller någonting sånt här, lite, och det brukar vara lite färger på dem. Så att... Nej, men då känns det, då gör vi i alla fall rätt, då känns det att det är och avtalen och sen... aktomslagen lite kraftigare och sina godkänt kopieringspapper. Ja, men då känns det, jag har varit lite orolig för det, men ja, då vet jag att då gör vi ju rätt. Och sen är det ju betygskataloger. De ska ju också ut, i de fall när det är skolan då, så är betygskatalogerna ska ut på arkivpapper, alltså arkiv 80 eller arkiv 100 papper. För det är sånt som är viktigt över tid. Är det. Ja, just det. Ja. Nu är det skolorna som har det, de har inte vi själv här. Nej, men det kan ju vara bra om ni träffas i någon grupp eller någonting, att ni hör lite grann hur de gör. Men brukar inte de bara skriva ut och så här finare material, så här med bilder och allting, skolkataloger? Inte så nej, jag tänker på betygen. Alltså, betygen, ja. Ja. Ja, men de är väl... precis, just det. Jo, men det kan jag tänka mig att det är lite annat papper i dem. Mm. Mm. För det ska vara sånt som står vattenstämpelarkiv på. Ja, okej. Okay. Ja. Och sen brukar man också skriva ut elevernas avgångsbetyg, alltså originalbetyget som eleven får, skrivs också ut på arkivpapper. Ja, just det. Hur viktigt är det med en godkänd sån här statens eller alltså arkiv, alltså penna som är... Ja. Jag menar, många människor, nu använder jag den här som är för svenskt arkivbeständare, men hur, jag menar, många som tar ju bara en penna och ska skriva under eller... Hur viktigt är det här med pennorna, vad man använder för någonting? Alltså är det handlingar som ska bevaras, så ska det ju vara en arkivgodkänd penna. Ja, nej, men det är det. Ja. Och det bara... vet ni om hur man ser att det är en arkivgodkänd penna också, va? Nej, jag vet inte. Jag tror att det stod där här statens och stora arkivet. Ja, man öppnar pennan, i det här fallet är det en ballograf. Ja. Man öppnar pennan och så plockar man ut patronen. Ja. Och så tittar man på patronen och då ska det stå Svenskt arkiv eller SP eller någonting sånt på den. Ja, just det. Svenskt arkiv är det jag tänkte stå på min penna. Mm. Ja. Ja, men då vet jag. Då är patronen man kollar på. Om man är osäker om inte det står det på pennan själv, då kan man kolla patronen, ja. Ja, och det finns ju såna här som är lite billigare pennor, om vi säger så, som är okej också. Men det man ska titta på är just patronen. Ja, men det finns leverantörer som säger att det här är en arkivpenna, och så kollar man och så finns det ingen stämpling på. Mm, och det finns det... alltid stämpling när det är liksom när den är arkivbeständig. Ja, och då är man helt hundra på att den är arkivbeständig. Ja, men du är jättebra. Mm. Tack så mycket. Mm. Så är det. Så som sagt, handläggaren ska ju också då se till att den skriver under med arkivgodkänd penna. Och håller ordning på sina ärenden. I de fall de ska bevaras är det ju ännu viktigare. Och att man registrerar handlingarna när de har kommit in eller upprättats, så att man har koll på det. Det är också faktiskt en del av arkivvården, att man har kontroll över informationen och vad den finns. För att då vet man också hur den ska hanteras sen. Så att det är det. Och varje handläggare ska se till att ärendena avslutas. Och att de arkiveras när de inte är aktuella längre. Så att de inte ligger och skräpar på kontoret. Eller något sånt. Utan originalhandlingar i pappersform in i akten. Omgående. När de är registrerade. Och arbeta med kopior. Digitala eller analoga kopior. Jag bryr mig inte om vilket. Men inte arbeta med originalen ute i verksamheterna. För det är samma där. Går brandlarmet, så det är ingen som kommer att springa in med originalakten och stoppa den i nära arkivet innan man går ut. Utan ligger originalen på rummet så kommer de eventuellt då att brinna upp. Även om arkivlokalen är stängd och kommer att klara sig, så ligger originalhandlingen ute i verksamheten och kommer att försvinna.
Och kör ni helt digitalt och det är skannat och klart, ja då ser det ju lite annorlunda ut. Men i det här fallet när vi hanterar papper så är det så. Inte original på rummen. Och in med sakerna i närarkivet. Och godkända närarkiv eller andra skåp. Och när ärendet då är ska inför arkivering så rensat och inga gemita plastfickor och alltihop det här va. Anita kan vara okej ibland. Men gem, nej. Varken papper eller metallgem. Plastfickor, nej. Gummisnoddar, absolut nej. Tape, finns ingen arkivgodkänd tape så att glöm det. Så rent ärende som möjligt. Och det är också för att det inte ska ta för mycket plats i kartongerna sen. För gem tar ju också mycket plats. Och gem rostar och äter upp pappret som blir förstört. Och då förstör man ju mediet och med det så försvinner också informationen. Så rensat och så kontrollerat att alla handlingar finns med som ska finnas i ärendet innan det arkiveras så att det inte saknas handlingar i det. Det har också med vården att göra av arkivet. Att det ska vara kompletta ärenden som går in, eller handlingar som går in till arkivet. Påmärkta, snyggt och fint så att de är återsökbara i framtiden också. Så det framgår det här med diarienummer och allt sånt. Det är en del av arkivvården. Och man ska hantera den utifrån en fastställd informationsplan, dokumenthanteringsplan. Det är det som säger vad som ska finnas och inte finnas i ärendet när det blir arkiverat och klart och särskilt då inför slutarkiv. Så att det kan ju vara saker som ska tas bort och gallras självklart i ärendet och då ska ju det göras också. Och gallra saker. Det jag säger är, fokusera på det som ska bevaras. Det har med arkivvården att göra. Så att om ni har gallringsbara handlingar som står i pärmar, håll inte på att packa om dem till kartong eller någonting sånt. De kan stå i pärm så länge de är aktuella. Men bevarande handlingar, packa dem i boxar och alltihop sånt här. Och gärna så snart som möjligt. För de står mer skyddade då om det skulle hända någonting i er arkivlokal. Vatten eller brand eller vad det nu kan vara. Det är inte säkert att det brinner precis hos er. Det kan ju brinna någon annanstans i huset och då kan det bli rökskadat. Så det här skyddar. Det är lättare att byta kartonger än att städa alla handlingar. Gallra det som inte ska arkiveras. Alltså, det är också en del av arkivet. Ta bort det som inte ska vara kvar. Se till att rätt saker finns med. Och gallra har vi sagt förut. Förstöra allmänna handlingar. Det är det det handlar om. Och det får man. Men det ska ju ske utifrån informationsplan då. Och gallringen ska, det är det att det måste ju finnas slut på det här. Antingen då så finns det reglerat i informationsplanen eller så finns det reglerat via ett särbeslut. I någon annan form av nu gallrar vi alla de här grejerna. Så att, och se till att göra det då. Och ni måste förstöra informationen om det finns. Om det står gallring på det, oavsett vad det är då. Papper eller digitalt eller var den är. Om det förvaras på flera platser i pappersform så ska det bort också. Även kopiorna. Så det är inte bara originalet som ska kastas iväg. Utan överallt där det kan finnas kopior. Utom om det då finns kopia som är inlagd i en akt någon annanstans. Till exempel protokollskopior från en nämnd som ligger i en annan nämnds ärende. Därför att ha med det att göra. Då ska vi självklart inte gå och gallra i det. För då har vi det överförs till ett annat ärende som sägs att det ska bevaras. Men i övrigt om det är så att ni har originalet och sen har ni själva dragit ut kopior för att ha en pärm bakom ryggen så ska det ju bort det också självklart. Det ska ju försvinna överallt. Det som ska bevaras, förvaras på rätt sätt. Är det kartor och ritningar, förvara dem snyggt och fint i ett kart- eller ritningsskåp så att det ligger så skyddat som möjligt. Det är ju så att ni kanske bläddrar mycket i det. Ja, men då måste ni säkerställa att det inte förstörs på något sätt när ni jobbar med det. Så slitage blir det. Och är det så att ni använder det väldigt, väldigt mycket och ni håller på att ska vika ihop originalplaner sedan 1800-talet och stoppa in dem i en kopiator eller skanna dem varje gång ni ska använda dem så är det bättre. Gör ett ordentligt stortag, skanna alltihop istället.
och sen jobba med de digitala kopiorna och få ner originalet till slutarkivet. Så kanske det står lite säkrare i alla fall. Och slitaget minskar betydligt. Se till att leverera in handlingar till centralarkivet. Det är också en del av vården. Det är dokumentantidsplanen som säger det. Ofta så finns det riktlinjer för hur leveranserna ska gå till. Alltså hur det ska vara fixat och ordnat när det är dags att leverera. Om det ska vara packat eller vem som nu ska göra det jobbet. Det kan till och med vara så att ni får betala för om det inte är i ordning när det kommer till centralarkivet. Så att kolla upp det. Och kontakta arkivmyndigheten när det är dags att leverera så att det inte bara helt plötsligt ställer saker utanför. För det är också en sån risk att om sakerna inte går direkt ifrån en arkivlokal till en annan arkivlokal. Utan blir stående i en korridor eller någonting sånt här. Och det händer någonting, det här med tillgrepp, brand, stöld. Så kan det ju vara så att ni har packat det hur bra som helst och ser. Men det finns ingen som tar emot det i andra änden. Och händer det något då så, ja, vad ska man göra? Det kan lika gärna försvinna där, va? Så från ett arkiv till ett annat arkiv är det som gäller. Det ska vara rensat, det ska vara gallrat, det ska vara packat. Och är det så att det behövs register så är det ju ert jobb. Att se till att det finns register också. Och det har man också med vården att göra av arkivet. Och det kanske låter jättekonstigt. Men är det så att det inte finns register till så att det är lätt att hitta i. Då går det åt väldigt mycket bläddrande i materialet. Och för varje gång man bläddrar i det så sliter man på handlingarna som finns i. Och det blir hundöron och det blir allt möjligt på det. Och fingeravtryck och vi är alla, hur mycket vi än tvättar oss så är vi lortiga om fingrarna och feta. Så det blir inte bra när man får hålla på och bläddra och bläddra och bläddra i. Så att register och aktomslag och sånt här är jätteviktigt för att skydda handlingarna. Och vi tänker ju som sagt bevarandeperspektiv. Vi tänker tusenårsperspektiv på det här. Och det ska gå att bläddra och greja i det även om 1000 år utan att allting har ramlat sönder. Hoppas vi. Jag har inte tänkt att vara med då. Men man vet ju inte. Vi kan göra så gott vi kan. Bara information som ska bevaras ska över till slutarkivet. Och då måste ni ju bestämma att det här verkligen är bevarande information. Framgår ju i informationsplan, dokumentantingsplan. Men det är också sånt om ni har arbetsmaterial som ni känner att ja, men det här vore nog bra kanske om det finns kvar. För, utifrån forskningshänseende eller någonting annat. Så för över det till slutarkivet också. Men det är inte bara att ni ska tömma rummet och skicka ner alltihop till arkivet. Det är inte okej. Utan tänk efter vad det är som ska bevaras. För det till slutarkivet. Och gör det relativt snart. Låt det inte stå kvar för länge ute i verksamheten. Om ni inte absolut behöver ha det där. Så den bedömningen måste göras. Det har också med vården att göra. Att det inte ska stå kvar. Om ni nu inte har godkända lokaler. Eller godkänd hantering så måste du över till slutarkivet snarast möjligt. Och förhoppningsvis så blir det bättre, tryggare hanterat i centralarkivet om de lokalerna är godkända och inte fulla med golvbrunnar och vattengenomföringar. När en myndighet har upphört så ska handlingarna som inte behövs levereras till arkivmyndigheten inom 3 månader. Det har jag också nämnt förut. Det har också med vården att göra och tillgången. Sakerna får inte stå kvar ute helt enkelt. Därför att ett, de tillhör troligtvis inte er längre. Den nämnden har upphört. Så att då ska det till slutarkivet. De handlingar som ni är i behov av för er fortsatta verksamhet förs med över till er. Och ska stå tryggt och säkert där. Det som inte behövs ska till slutarkivet. Så allting handlar ju om att vi ska skydda informationen så mycket som vi bara kan. Vad det gäller arkivmyndigheten så är det ju så att, som vi sa, när du väl är överlämnat till oss, levererat till slutarkivet, till arkivmyndigheten, så övergår ju allt ansvaret också. Då kan ni liksom bara luta tillbaka och säga, ja,
nu har vi skickat över det här. Och då är det ju upp till oss att se till att det här på precis samma sätt som ni har är skyddat. Brand, stöld, obehörig åtkomst, sökbarhet, vården utav det, allting sånt. Då är det vi som ska se till att arkivet är städat och i ordning. Och att det inte brinner upp. Så vi får ju då det här med framtida vård och skydd. Det ligger på oss. Och det är ett stort åtagande, är det. Som sagt, vi måste ha hela den här organisationen. Ni behöver en viss organisation ut hos er, men vi behöver också ha en väldigt tydlig organisation för att klara av framtida bevarande. Så är det. Så det krävs det här. Så vårt jobb är att förvara de arkiv, den information som överlämnas till arkivmyndigheten. Och hantera det här på bästa sätt. Sekretess har jag också sagt förut. Är det så att det är sekretess hos er så är det även sekretess hos oss. Samma lagstiftning gäller. Ingen skillnad alls. Beroende på var vi är någonstans. Så att, vi ska kunna lika mycket om det här som ni kan. Och är det överlämnat så är det också centralarkivet, slutarkivet som prövar utlämnandet av de här handlingarna. Så att det är inte så att man kan komma ner och lämna ut någonting som står i centralarkivet om det nu är överlämnat. Är det en deponi så är ni fortfarande ansvariga för det. Och det intressanta är att är ni fortfarande ansvariga för vården av era arkiv också. Och för gallringen och rensningen och alltihop det här. Så deponi innebär bara att man lånar arkivhyllor i centralarkivets lokaler. Och då måste man också hålla det väl åtskilt ifrån arkivmyndighetens handlingar. Så man får inte blanda fritt där inne. Utan det är tydligt. Och leverans och överlämnande ska tydliggöras med ett leveranskvitto eller en reversal. För då som först. En underskriven reversal, underskrivet leveranskvitto innebär att vård och ansvar övergår till arkivmyndigheten. Finns det inga sådana papper så är det egentligen inte överlämnat. Och då måste det i sådana fall se till att det blir det. Om man vill det. Ja, lite ordning och reda då i nära arkiven. Är det? Lite grann vad som ska finnas och inte finnas i ett nära arkiv. Jag kan säga att det står många intressanta grejer i arkiven. Gör det. Så vi har gjort ett litet utbildningsverktyg som heter Arkivera mera, städa nära arkiv. Det är bara att söka på det. Är det så hittar man, eller så slår man in www.arkiveramera.se så kommer man dit. Det är alltså en webbutbildning är det, om vad som ska finnas och inte finnas i ett nära arkiv. Så jag tänkte bara vi tar en liten kik på hur det ser ut. Så att ni har sett det i alla fall. Och nu ska jag säga att det här är sydarkivera-anpassat. Så att det är inte säkert att det stämmer precis med hur ni har det hos er. Det ser lite annorlunda ut för våran del. I och med att vi hanterar många kommuner. Och vi är hela arkivmyndighet för vissa och delade arkivmyndighet för andra. Och vi har lite krav på oss att saker som står ute i nära arkiven ibland ska in till oss för att kontrolleras eller hanteras på annat sätt. Så egentligen handlar det om det här att man börjar att sortera saker. Ni kan titta på introt en annan dag skulle jag säga. Det berättar lite grann om vem man är, vilken roll man har och lite vad man ska tänka på. Men jag tänkte att jag kör inte den nu utan vi går in och börjar att titta på sorteringen med en gång. Så hoppas vi att det här funkar. Jag hoppas att ni ser någonting. Hos er. Och det handlar ju om då att få upp det här. Jag ska se om det går att få. Ja, vi kör inte så här. Så. Det handlar om att börja sortera. Här nere har vi vår dokumenthanteringsplan som vi kan titta på. För det kommer att dyka upp saker nämligen. Och då är det ju jättebra att få reda på hur vi ska göra med sakerna.
Det är en väldigt enkel dokumenthanteringsplan. Den handlar bara om vilka handlingar som finns, om de ska bevaras eller gallras och när de ska skickas till centralarkiv. Så det är en otroligt enkel plan jämfört med vad som är ute. Men den ser ut så. Vi får saker framför oss på ett bord som vi ska sortera. Vi kan välja om det ska till ett förråd, returen, det vill säga alltså kastas, gallras. Ibland så kanske vi behöver använda oss av dokumentförstöraren. Vi kan skicka saker till centralarkivet. Vi kan lägga tillbaka det in i närarkivet igen. Och är det så att vi behöver tänka lite extra på något så kan vi placera det i kontoret. Så får vi kika på vad det är. Objekten hamnar här. Det är bara att ta muspekan och bestämma var sakerna ska någonstans. Är det? Just det här är en projektperm som vi har framför oss just nu. Det handlar om projekt från 2005-2007. Vet vi inte hur vi ska göra så tittar vi i planen. Konstaterar att det fanns något om projekt. De ska bevaras och de ska 2 år efter projektavslut till centralarkivet. Okej. Okay. Med andra ord så är det här mer än 2 år sedan det här avslutades. Så att vi skickade alltså till centralarkivet. Så, titta. Vi får poäng. Är det så att vi skulle göra fel så är det bara att försöka igen. Och så ska vi då försöka sortera så mycket rätt som möjligt i det här. Och det kommer att dyka upp alla möjliga intressanta saker som man kan hitta i ett närarkiv kan jag säga. Så det är inte bara handlingar. Utan var beredda på att det dyker upp adventsljusstakar och julgranar och ytterkrukor och konstiga saker in i det här, va? Och den ska ni också då lära er att hantera på rätt sätt. Därför som vi sa, närarkivet ska ju bara innehålla arkivhandlingar. Här har vi AU-protokoll från 2015. AU-protokoll ska bevaras och de ska till centralarkivet till och med 13. Och det här var 15. Då sätter vi tillbaka den i närarkivet igen. Titta, vad bra. Här kommer det T-tröjor från kommunens friskvårdsprojekt. Det är sånt som också kan dyka upp i närarkiven ibland. Som egentligen inte är arkivhandlingar kan vi säga. Så de här kan vi bestämma lite grann vad vi vill göra med. Det är flera saker som kan vara rätt. Men vi kan väl göra så att vi försöker skicka dem till centralarkivet så får vi se om det blir fel. Uppsan. Nej. Det här känns inte som arkivhandlingar. Kanske ska till förrådet. Ja, tack för den. Vi petar in dem i förrådet och så kanske de blir nöjd här. Fitt. Vad kom här då? En kartong med krassligt julpynt. Och då får vi också då fundera lite grann på hur vi ska göra. Personligen så skulle jag nog faktiskt vilja kasta det. Säg att jag skickar det i returen. Oh, det var okej. Okay. Vad bra. Nu är vi på att få mycket poäng här. Så att det här är ett tips om ni vill. Tänk som sagt på att den är sydarkivera anpassad. Så det är inte säkert att den stämmer exakt för er. Men det är en jättebra grej att använda på en arbetsplatsträff eller någonting sånt. Dels för att skapa förståelse för vad är en dokumenthanteringsplan och hur ska vi använda den. Och även vad ska det stå för någonting in i det här skrubben, förrådsutrymmet som också används som lite arkiv och alltihop det här. Ska det verkligen vara ett närarkiv? Ja, vad ska det innehålla då? Ska vi betrakta det som ett närarkiv så är det väldigt mycket saker som faktiskt inte ska vara där. Så den ser ut så. Fritt fram och använda. Arkivera mera bara. Bara söka på. Och nu är klockan 2 minuter. Nej, min klocka är 2 minuter i 12. Den andra är 12 precis på datorn. Så att jag tror vi är färdiga för idag. Jag hoppas att ni fick med någonting ut den här dagen också. Ja, det tror jag absolut. Spännande med det här sista också. Arkivera mera. Jag tycker man hade ju kunnat trassla ut den där julgransbelysningen innan man slängde den, va? Ja, du får jättegärna göra det. Du kan ställa den i förrådet så länge, det är okej då också. Nej, men det är ju roligt och kopplingen till dokumenthanteringsplanen. Även fast den är enkel så ger det ju en visning om hur det kan fungera. Tack för idag! Vi ses igen om 2 veckor drygt och då är det ju e-arkiv 13:e i 4 klockan 10. Ja, då pratar vi e-arkiv.